går jag på sås i Västerål? Nej, det är det att jag intresserar mig för fag. Jag hade lust att komma hem och ha möjligheten till att jobba på ett mindre sjukhus. Men du som är student, vad ska göra att du vill tillbaka hit när du är färdig? Det är väldigt lärorikt. Måste gott samarbete och ja. Lär mig att jobba mer självständigt för det att man får större ansvarsområden. Folk är inkluderande så man träffar ofta på folk man känner. Vad du vill bli? Har du något speciellt fagfält du brinner för? Kanske jordmor. Och då är det väldigt fint att vara där. Kom och jobb i laget oss här på Stockmarknäs.